Va? Vem är det här? Ja, hej. Det är bara jag, Göte. Göte Johansson som sagt var. Ja. Tjena, Göte. Hej, Göte. Ja, hej, hej. Jo, jag ville bara rapportera lite om en informell pressträff här hemma vid. Ja. Som vi hade med vårt centerpartistiska kommunalråd Errol Svensson. Ja. Det blev ju lite schaballer kring det där, Inga. Ja, så blev det. Ja, det var ju Rune Örjan då. Han representerade Nordöstran. Mm. Och så var det Kurta. Han med solariet Hawaiian Sunset, som ni vet. Ja, just det. Han har nämligen startat närradio. Alltså. Det är snusk och dåliga historier på nätterna. Ja. Och så är det folkmusik och nyckelharpa och sånt där på dagarna. Ja, det är när myndigheterna hör på. Ja, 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 ja. Och så var jag där då som fri skriftställare och rapportör. Självklart. Det hela utspelade sig i Kurtas representationsvåning. Mm. Det är alltså hans lilla pantry där bakom i solariet. Och så hade vi köpt upp pizzor då från Ciao Ciao Bambina en stund, den sista. Ja, och så skulle vi då, vi skulle då reda ut förhållandet där mellan Errol och pressen, som sagt. Ja, ja. Hur gick det då? Ja, Errol Svensson är ju lite begiven på start ibland. Alltså. Och Kurta, han hade ju lite dunder där hemma och så var det ju, då var det ju klippt. Klippt? Hur då klippt? Ja. Errol blev lite läppaletter och runder om fötterna, man säger sådär, va? Ja. Han börjar svära där fram på småtimmarna och säga att han innerst inne var moderat istället för centerpartist. Och att han för sin del inte kunde begripa varför man skulle decentralisera så förvaskat. Det blev ju så dyrt. Oj, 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 oj. Ja, och så rundade han av hela salvan med att säga att Fälldin, det var alltid en riktig fähund det. Det var kolossalt. Minst sagt, uppseendeväckande. Ja. Rune Örjan, han blev också väldigt upphetsad av det här. Så när han kom tillbaka till Nordöstran så skrev han ju ner vad Errol hade sagt. Och så tryckte de av det då i Nordöstran efter några dagar då förstås, så att nyheten verkligen fick ligga till sig lite grann. Ja, just det. Mogna, om jag säger sådär. Ja. En nyhet ska ju vara lite mogen helst, resonerar man på Nordöstran. Jaha, vi har hört det. Ja. Ja, och sen så drog ju stora dementiapparaten igång där. Ja, den bestod av Errol och två jättelika lantarbetare som stövlade upp där på redaktionen för ett informellt samtal med chefredaktören den här gången. Mm. Ja. Errol, han gick ju på hårt. Jag tar aldrig en dröppe, försökte han med. Ja. Och det kan de här två intyga, sa han och vinka åt drängarna. Ja. För övrigt, sa Errol, för övrigt så har jag aldrig sagt att Fälldin är en fähund. Det är en ren missuppfattning. Jag kan möjligen ha frågat Fälldin, han har fällt en hund. Ja, så där höll han på. Ja, efter känt mönster. Ja. Men så satt han där med hatten på sig hela tiden, Errol, alltså. Och han såg ganska ankommen ut. Oj då. Men han ville inte ta av sig den här. Och sen när han skulle gå då, i dörren, mötte han pastorsadjunkten som var på väg in med predikoturerna. Mm. Och då som en ren reflex i vördnad inför kyrkans man, då lyfte han äntligen på hatten. Och då föll en jättelik isblåsa till golvet. Stor som en handboll. Ja. Så det kom ju aldrig in om dementier Nordöstran, som ni kanske förstår. Nej, just det. Mm, det kan man förstå. Ja, chefredaktören sa att visserligen så är Nordöstran ganska makthavarvänlig oavsett vem som har makten. Men det finns ju ändå gränser. Ja, det gör ju det. Det är ju sant. Någon gång så finns det väl även lite heder i tidningsmannakroppen. Ser det, brukar vi säga. Det här är Göte Johansson, direkt för Metropol, ur pressens underbara värld. Tack ska du ha, Göte. Det var... tack ska ni ha, nu ska jag ut i fredagskylan. Jaha, är det alltid på fredagarna där du bor? Ja, det är allt, men det är allt vi har att roa som är på fredagarna. Det låter kul. Det är kul. På plats, för nu är det dags. Hörde Rune Örjan, det här är bara början. Början på låten, du får inte gå. En av Nesse kan du vara tyst ett tag. Faktiskt är det jag som sjunger idag. Jag må han leva, jag må han leva, jag må han leva ut i hundra.
Ja, hej Göte. Du är med oss på tråden nu. Tråden. Jag sitter här vid telefonen. Jag var ja, just det. Och på skivtallriken här så rullar din senaste singel, Götes födelsedag. Exaktamente. Och det känns väldigt fint någonstans. Ja, att den rullar på tallriken menar du? Nej, att ni spelar den i rätt hastighet. Ja. Det är väldigt viktigt för budskapet att plattan spelas på rätt hastighet. Ja, visst, självklart. Hörru Göte, varför har du gjort den här plattan egentligen? Hörrni, pojkar, jag kände mig äntligen mogen på något sätt att göra det. Färdiger att äntligen få spela ut över hela mitt register. Ja, vi förstår. Ja, förut så blev det ju mest prat. Ja. Och det är ju lite svårt att dansa till det. Ja, här är det ju lite mer musikaliskt. Men det har tagit sin tid att komma ända hit. Men det har fått ta tid också. Det viktiga var ju att jag fick hitta mig själv och kunna stå fram som en fullmogen människa i all min nakna glans. Ja. Om Eva Dahlgren klär av sig naken så klär jag av mig ännu naknare på den här plattan. Nudistpolkan av Evert Tube är ju rena söndagsskålsången i jämförelse. Ja, det gör du ju verkligen. Jag menar, klär av dig ännu naknare på något vis. Tackar. Ja. Jag är glad att det har gått fram. Hoppas nu bara att radionämnden inte har något emot att man visar sig naken i radion. Nej. Ja, men vid närmare eftertanke så kanske jag ska framhålla att jag i alla fall har kalsongerna på mig. Du har det? Ja. Ja. Å andra sidan, Bergan, det är kanske ett bra försäljningsargument det med att man klär av sig maken. Folk har ju en egendomligare fascination inför det där området. Jo. Men de begriper då att du menar det där med att du klär av dig naken i en mer bildlig bemärkelse alltså. Det ska man nog inte vara för säker på. Man kan väl säga som så här för att sammanfatta utan att få radionämnden på halsen och ändå sälja lite skivor. Ja. Att på den här skivan så klär Göte Johansson av sig ännu naknare än Eva Dahlgren. Ja. Fast han har ändå ett par benkläder på sig. Ja. Och så mopedhuvan då förstås. Den åker aldrig utan att vara. Det låter som en väldigt bra kompromissammanfattning om det finns sådana. Ja, men det känns väldigt fint på något sätt att få höra dina synpunkter på det här. Ja, och skinnröcken kan jag också ta på mig om det skulle vara skinnröcken? Skinnröcken, ja. Om radionämnden ändå tycker det skulle vara för fräckt och vågat på något sätt. Ja. För Göte Johansson, han är ju aldrig omöjligare när det kommer till kritan. Nej, det har vi ju märkt. Det var bra, nu hör du, nu måste vi lyssna vidare här lite grann. Det var ett ord i rättan tid. Ja, så vi tackar så hemskt mycket för att vi fick göra den här fina inkännande intervju med dig. Ja, tackar. Tackar. Ja, lycka till Göte. Tack, detsamma pojkar. Hejdå. Hej. Göte. Har Säts varit en förebild i vårt idoga? Han tar ut en roll åt Göte sköta snacket. Han gör det bättre än resten av facket. Nej, det är bara jag och det är faktiskt min födelsedag. Ja, hej, det är bara jag och det är faktiskt min födelsedag. Som sagt.